morgon. Det är lördag. Jag sitter i soffan och ska äta frukost. Jag har yoghurt, ska ha cornflakes i det och nu fyra knäckemackor med marmelad på. Apelsin, tror jag. Apelsin. Jag tänkte, jag och min kontaktperson tittade ju på en Disneyfilm igår. Och vi satt bara med, så alltså det var en jätteskön dag, verkligen. För jag kände liksom, jag är dödtrött, jag orkar liksom inte göra jättemycket grejer så här. Jag har fått död långt hår också. Shit, jag måste snart klippa mig. Förlåt. Så nu tänkte jag faktiskt göra så som jag gjorde. Var det i somras jag gjorde det? Typ av ett maraton av Disney-filmer. Jag har ju ganska många. Och sen det är inte bara det att det är många. Så det har blivit efterföljare också. Så jag tänkte jag kör alla rätt upp och ner. Jag kommer ju inte köra, ta alla. Jag kommer inte kunna göra alla idag. Jag kommer ju ta pö om pö. Och sen när jag har ätit färdigt min frukost. Kommer det liksom. Jag ska redigera filmer. Jag redigerar mina videos. Det jag har spelat in på telefonen. Ja, just det. Vänta. Jag ska sitta så ändå. Tror jag. Shit. Jag har använt detta skalet jättelänge. Och sen var det det att här i. Ska vi se. Sitter jag på någonting nu alltså? Ja, det gjorde jag. Oj, vad nära jag blev, förlåt. Satt på fjärrkontrollen till DVDn. Här är bara ett kort fack i. Jag vill ha fler. Så jag byter till ett annat mobilskal som har samma funktion så jag kan lägga den ner och alltså den är så som den ska vara liksom. Det var en del jag tog bort från det här skalet. Jag kan visa er det sen när jag har ätit färdigt eller lite senare och sånt. Jag ska försöka komma ihåg det faktiskt. Men jag ska gå tillbaka till det där för jag saknar det jättemycket för det var slimmat och bra och sen har jag ju den här. Jag har ju den planboken och den har jag också använt. Så jag har inte bytt ut den egentligen. Men jag har de viktigaste korten i detta kortfacket nu som jag använder. Jag har fyra kort i den här mobilskalet eller man ska kalla det för. Slash planbok. Och det är legitimation, gymkortet som jag använder varannan dag. Jag använder det väldigt mycket och sen mitt betalkort och busskort använder jag inte så jätteofta. Så jag ska ändra och klydda lite nu också. Sen. Mamma hämtar mig om cirka 2 timmar. Klockan är 8:55 och hon är här runt 11. Så att jag får sätta klockan på 20:20 så jag gör mig i ordning och sånt. Och hoppas på att jag hinner fixa lite med. Det verkar vara blå himmel ute idag. Så det är tumme upp. Nu måste jag äta, fan vad jag är hungrig. Ses senare helt enkelt. Hej. Det är några timmar senare än vad jag vidgade tidigare. Jag är i mitt sovrum och jag fick panikångest. Så jag har gråtit en liten stund nu och jag börjar lugna ner mig. Jag låter det bara liksom, om jag får, när jag får min panikångest oftast så är det att jag gråter. Alltså jag bara gråter och gråter och gråter och gråter. Om jag låter mig göra det, då kommer jag tillbaka, kommer jag ur min panikångest mycket fortare om jag får låta mig gråta ut. Och jag är fortfarande lite ledsen. Jag känner fortfarande lite ångest i kroppen och så. Men det är bättre. Jag kommer kunna sova när som helst. För jag är så trött och klockan är 11 på kvällen. Alltså, vi handlades. Det var storhandla idag. Jag handlade för 1 000
5 kronor under den öran. Och sen har jag 10% checken. Så det blev 900 jag betalade totalt. Och det är sved i plånboken. Fy i helvete. Men jag har ju mat för en hel månad. Så imorgon har jag att göra. Det ska ni få vara med på. En viss del av det i alla fall. Och sen därifrån. Hem. Oj förlåt. Hem till mamma. Hem till mig först. Lämna av grejerna för det var kylvaror. Så det var lite mer viktigare att få hem det. Och sen när jag har lämnat in allting här så var det hem till mamma och förbereda lite med maten. Och så spelade vi lite spel och alltså lite som mys bara. Och jag hoppas att jag snart kommer till Triangeln. För jag vill jättegärna dit. Men jag måste se först vad jag har för pengar helt enkelt. Efter denna veckan. Kanske på söndag som, inte imorgon söndag men nästa. Kanske jag vet vad jag har i pengarväg. Om jag tänker rätt eller nästa igen. Det är något sånt. Faktiskt. Det har inte blivit draget någonting sen sist. Tyvärr. Jag vill ju att allting ska dras så fort som möjligt. För då vet jag liksom vad jag har i pengar. Alltså då vet jag exakt budget. I och med att den är så knapar. Så att. Och jag ska ju till psykologen nu i veckan. Och det kostar också för att komma in till Lund. Så att. Man måste verkligen prioritera. Alltså det är verkligen så. Men nu ska jag sluta prata och smörja in min rygg och lägga mig ner och sova jävla gott. Alltså faktiskt jag är så trött. Så vi ses imorgon om några timmar helt enkelt. För klockan är så pass mycket så att jag säger godnatt och sov gott. Ses imorgon. God morgon. Det är söndag idag. Och fy vad jag är trött. Jag har sett skitbra i allt. Förlåt. Jag har sett jättebra i natt. Det har jag faktiskt gjort. Men jag har lite att göra. Jag skulle inte gå ner till 24/7. Men jag skjuter upp det under dagen. Eller så skiter jag i det. Faktiskt. Och då tar jag bara träningen imorgon istället. Så det är liksom ingen kopp. Isen, kortet ligger här i den korthållaren i telefon. Ja men vad fan. Gud det var sött att förklara det. Jag den här mobilskalet, plånbokskalet. Där är ett kortfack i detta. Och det är faktiskt bra för att jag ser ju mitt gymkort och blir påmind om det hela tiden. Men jag ser faktiskt på Kjell & Company ett annat som också var ganska slimmat. Och där var två kortfack i. Så jag var ganska intresserad av det där faktiskt. 200 kronor men det får vänta. Eller så kanske jag hittar någonting på någon marknad. Förlåt. Marknad. Det kommer ju snart bunnamarknaden. Jag längtar. Nu ska jag äta frukost. Och kaffe naturligtvis. Nu ser muggen död stor ut. Det är faktiskt från Expressa. Så jag kan inte vrida på den. För den är död full med kaffe. Jag har fått. Två små muggar utav världens bästa kontaktperson. Jag skojar inte. Hon är skitbra. Hon lyssnar, hon tar till sig och alltså liksom ja. Alltså man kan inte få bättre kontaktperson.
Hon tänkte på mig när det gällde muggarna. Så det var jättegulligt. Verkligen. Jag är skittacksam över det. Så nu ska jag äta min frukost. Njuta av filmen. För jag har ju Disney-maraton nu. Så jag ska bara njuta. Och sätta. Sen när jag har ätit så ska jag sätta klockan på 2 timmar. Och fixa och dona under de 2 timmarna. Så får vi se vad som händer. Yes, ses senare. Dagens frukost ska bli så gött. Skinka med rödbetssallad och jag har köpt bröd. Jag är helt slut i kroppen och i huvudet. Jag är dödtrött. Där är den öppen. Var inte vatten där. Har jag tagit på? Ja. Jag ska koka nudlar så jag har hoppas på att jag har satt på rätt platta. Jo, det har jag. Nudeln blev räkor idag tror jag det blev. Det ser ut som en räka där i alla fall. Och sen blir det inte mycket mer till lunch. Alltså jag är hungrig, absolut. Jag åt ju 8:30 idag. Men det blir inte mycket mer. Men jag är nöjd över dagen. Nu har jag eftermiddagen att ta det lugnt helt enkelt. Och jag tar träningen imorgon i lugn och ro istället. För jag har hela den veckan på mig att träna på. Jag kommer inte träna varenda dag. Men det är liksom en dag. Så nu ska jag liksom bara äta, kolla på film och bara chilla hela dagen. Så detta var faktiskt min dag idag. Och jag är nöjd. Jag är jättenöjd, jättetrött och jättenöjd. Så vi ses imorgon igen. Så ha det så bra.